Mitt namn är Simon Johansson och jag är vd för det nyligen etablerade företaget Kostrally som kultiverar och säljer svenskodlad tång som även är kravmärkt som gör i Kosterhavet här i Sverige. Odlingen i dagsläget är på cirka 2 hektar vilket motsvarar 35 ton sockertång eller makroalger per år. Kostrally har även tankodling på land där vi primärt odlar arten havssallad, vilket är en grönalg som har en härlig grön och lystrande färg. Och denna säljs idag till flertalet svenska restauranger, bland annat Poststödet Vrå och Ekstedts i Stockholm. Året börjar i princip med att man odlar sporer i labb. Detta sker i augusti. Sedan sätts dessa sporer på ett mindre rep som i sin tur sätts på ett stort rep som man då placerar i havet någonstans i september-oktober. Sedan ligger makroalgerna i havet över vintern och sedan någonstans i april månad så är det dags för skörd och då de växer till sig från några centimeter till flera meter. Det finns inga negativa miljökonsekvenser med odlingen. Vi skulle snarare hävda tvärtom. Att det finns bevis på att det både motverkar övergödning i havet och även att makroalgsodlingen binder koldioxid och därmed är nettopositiv för klimatet som helhet. Tången innehåller ju väldigt mycket näringsämnen. Om man tar sockertången så innehåller den både jod eller järn men även ett antal mineraler och vitaminer. Kostrally planerar att skala upp odlingen från dagens 2 hektar till mellan 10 och 20 hektar. Då även ser ett ökat intresse både från livsmedel men även andra applikationer. Vi ser att man kan använda makroalger eller tång till väldigt mycket. Vi samarbetar med flera kockar idag som använder idag i olika typer av asiatiska soppor. De har det som olika tångkryddor eller tångsalt men även som ingredienser i livsmedel. Kostrally har redan lanserat flera produkter på marknaden, bland annat seaweedburgaren från företaget Vegmi och även tillsammans med klocktornet en gin som används i en gin och tonic då, så det är en tånggin. Men vi ser även att vi kommer se flera tångprodukter på marknaden inom kommande år. Där vi ser en av de största utmaningarna är ju att verkligen få in tången som en ingrediens i det svenska köket.